Man gör sin egen lera och så bara flyger. Vågar vi testa det? Jo allihopa, välkommen till en ny video. Jävligt kul att ha er, hoppas ni mår fett bra. Idag är vi hemma hos Alpsig. Tjena. I alla fall, det är dags för en Q&A då. Det var fett länge sedan. Jag vet inte när det var senast, vet du? Ett tag sedan. Jag minns att förra sommaren gjorde en Q&A ensam i Theos rum. Det kan inte vara ett år sedan. Nej. Jag vet inte. Vi står på skärmen just nu länge. Det var fett länge sedan jag gjorde en Q&A. Och jag vet att jag brukar svara på så här lite random frågor ibland i vloggarna. Men alltså inte sen hel Q&A. Det var fett länge sedan många minuter jag ska göra det. Så vi kör en Q&A då. Men grejen är så här, vi är hemma hos Alpsig idag. Och vi ska göra en speciell grej idag. Vi ska, jag vet inte, hur ska man förklara det? Du har ett bra ord för det. Ja, men vi ska köra en grill Q&A med alltså lite frågor under hela vlogg. Eller ja, det blir som en vlogg Q&A. Alltså vi... Det blir en vlogg Q&A. Alltså vi ska då köpa lite, vi ska grilla hamburgare för som inte fattar. Alltså kom, jag måste bara visa er. Har ni sett vloggar från Alpsig förut och vet ni att alltså här är ingen sketen landman, det är ingen no-name grill. Det är en, alltså den här grillen, jag måste faktiskt säga, jag tycker den är fett nice. Ja, men den är chill. Perfekt. Det var lite kylling här igår, kylling och majs. Ja. Men den har liksom, den har lampa för när det är mörk. Det är, för, det är en Weber för som inte fattar grejen. Men ja, den har lampa, just det, den här lampan är så jävla gullig. Ja. Den är så jävla söt. Är den, va? Ja, så man bara klickar igång den liksom när man vill grilla när det är dåliga förhållanden. Nej, men här har man ju grillat ett och annat. Eller du? Ja, kanske. Jag har gjort det. Nu är den lite smutsig. Det vart ju kylling och så igår. Men skitsamma, det vi ska göra då är att vi ska då köpa lite kött, bröd, ost. Herregud, ost. Det är typ det jag ska göra. Då köper det här precis. Och sen ska vi bara dra upp hit. Vi ska grilla lite. Och under tiden vi grillar kommer vi svara på lite frågor. Jag la upp en bild på Instagram för typ såhär 10 minuter sedan. Vi kollar hur den går. Let's go. Let's roll over there. Nej, kasta inte den här, mamma. Nej, jag ska inte göra. Och jag la upp en bild här för på dig och mig för 12 minuter sedan. Vi har 191 kommentarer, så vi är lite allt möjligt såhär. Max eller McDonalds har någon flickvän och vem är störst k*** och sådär. Oj, nu får jag göra ett pipi där. Har du tjej, tar du piller liksom, man bara, vad fan säger ni liksom. Nej, men vi har lite frågor där och vi tänker såhär, vi svarar på frågorna under tiden vi grillar. Sen liksom den riktiga stora Q&A, den drar igång när vi liksom ska börja käka. Så det blir som en mukbang Q&A. En liten konstig version av Q&A, men lite roligt för alla gör ju bara såhär Q&A när de sitter i soffan såhär och bara: hur gammal är du? Jag är 12. Vad gillar du på fritiden? Hänger med kompisar. Du vet sådär. Vi gör det lite roligare. Ja. Och sen lite ost och hamburgare, det kan inte bli bättre. Lämna like om ni vill ha mer såna Q&A-videos. Och glöm inte att följa på Instagram också, så att vi vet få, så missar ni inga såna här grejer i framtiden. Så om ni vill ha en fråga, ställa en fråga, så är det bara gå in där och bara tjena. Nu då, vi köper lite gott godis. Let's roll. Vänta, vad? Den är gummi. Vi såg den här grejen förut här, och trodde det var en sten. Och så bara nu sparkar lite på den. Hela gummigrej. Chilla, undrar mycket, den kan flyga. Oj, nej, den är bollen. Den är bollen. Vänta, jag har nytvättade skor. Kör till morsan. Oh. Men är det sånt där, det är ju aspoppis bland kids. Men tryck på den, så blir det såhär. Vänta, okej, jag rör den. Åh, fy fan vad äckligt allting. Fast, nej, men det är ju sånt där som kids håller på med. Det är så här typ, man gör sin egen lera och så bara flyger den. Räcker det? Ja, gör det. Ja, om det gör det. Sen ett kg kött, nu ska jag ta en bra avokad här. Nej, man skulle kolla pluppen. Oj, man skulle ju ta bort pluppen och kolla i typ. Den såg man ju jävligt mycket. Alltså det lättaste är ju bara klämma på den. Och den här, fast den var helt lila. Och den här var helt gammal. Och den här, fan, de som är mjuka, de är ju typ gamla. De här kanske är snabbare. Den här känns bra. Ja, men då tar vi den. Ja, jag vet inte, det kan vara skit, men det kan vara bra, jag vet inte. Kolla hur gullig din blev. Ost. Tänk så här, nu är vi på Coop. Då finns ju inte IGA-osten tyvärr. Men Coops ost finns ju. Så det är antagligen det är den som liksom... Det blir samma sak. Det kan, alltså jag vet inte, förmodligen inte, men alltså jag... Ja, kanske liksom. 10 skivor, det borde räcka. Ja, om ja, det räcker. Så väldigt när vi har lite cheddarost. Tjena, hej. Pengarna. Vi tänkte 1 kg. Det borde räcka, för vi ska ha lite det här är typ lunch och sen kanske vi vill ha någonting typ middag sen typ. Ja. Eller alltså jag vet inte fan. Eller så bara äter vi allting på direkt. Ja, men lite efterrätt liksom sen. En börjar till det. Så heller för mycket än för lite, känner jag. Noga utvalt från svenska gårdar. Ja, men det gillar vi. Det här är 1,2 kg. Ja, men det blir skitbra. 94 spänn. Alltså det här är så värt, tänkte jag. Det kan ju fan en donkemeny kostar liksom. Ja. Och nu får vi börja för hela kalaset liksom. Två personer. Tjena. Så här kan vi köpa fläsk. Stekt fläsk, kolla. Ja, den är ju fan fläsk också. Det såg lite trevlig ut. Ja, det gjorde du. Du hade ingen dressing. Nej. Då tycker jag vi kör maxdressing. För det är så jävla många som sagt det till oss. Men den här är ju liksom original. Ska vi slå på en green garlic? Vågar vi testa det? Jag har aldrig gjort det. Hur luktar det? Ah, vågar man det? Det luktar lite firre. Vi tar en original. Jag tror också det. Förlåt att jag har öppnat den här, men jag måste kolla innan. Jag tänkte att jag hade blivit besviken. Ja, jävlar, då hade vi bara börjat klubba tillbaka också. Jag suger på juice. Men okay, ja, vi har fan allt. Ja, jag behöver bara kolla. Zero. Alltså ja, det höjer ju upplevelsen. Ja, det gör det. Det höjer ju livskvaliteten en snap såhär. 0% liksom. Ja. Men hallå, det vart ingen halloumi på början nu.
Sam har inte varit på gymmet så mycket så att nu är det dags att curla. Alltså jag får ju liksom göra det jag kan. Sådär, får jag träningsverkmål va? Ja. Alright, jag är hemma och nu kommer det spännande. Jag ska kolla hur avokadon ser ut. För det är alltid lite så här. Det är fan kul. Ja, det är lite så här julafton, öppna present. Det är det, för den kan se för jävlig ut. Eller så kan den se bra ut. Så vi öppnar upp den nu och kollar. Det här blir spännande. Alltså det är okej, jag har typ aldrig öppnat en avokadon. Jag inte det. Nej, jag brukar typ aldrig äta det. Den här är faktiskt rätt bra tror jag. Den är helt okej. Okay. Den är lite så här småbrun på vissa ställen, men det är ingenting som alltså det är ingen värsting grej liksom. Men kan den här bara försvinna eller? Den här är ju godkänd. Den här är godkänd. Ni avokadoälskare, kan ni kommentera i kommentarsfältet om den här är bra? Den är lite så här småfläckig lite överallt om det syns, men det är inte värsta grejen. All right, avokadon är godkänd och det är nice. Och vi ska köra lite Q&A på vägen så vi har fått ganska mycket frågor. Vi har 474 frågor, så ska vi bara ta någon random fråga. Ja? Alltså det har varit väldigt mycket frågor om hur vi lärde känna varandra. Ja. Det fick han alltid körde en Q&A på sin Instagram också. Du vet så här Instagram var ju så här vad heter det, en Q&A. Ja, man kan ställa frågor på story. Och han sa att den frågan jag fick typ mest, eller så väldigt mycket, var hur han lärde känna mig. Och vi kan ju svara på den frågan nu egentligen då. Och grejen är så här, när jag började, eller så här var det egentligen. Jag och Joppe har känt varandra sedan vi var 5 år tror jag. Är det 5 eller 6 år? Jag vet inte. Och jag och John har gått i på samma dagis och klass och allting fram till 9:an, eller fram till gymnasiet liksom. Sen så gick han annan skola där och jag går en annan skola nu. Men grejen är att när jag och John bytte skola efter 5:an och skulle vi börja liksom 6:an, 7:an, 8:an, 9:an i en annan skola som heter Kunskapsskolan Nacka. Och då började vi i samma klass där och den klassen gick Alpsig. Tjena. Så det var egentligen så vi har gått i samma klass. Jag och John Alpsi har gått i samma klass. Så det är typ egentligen så vi lärde känna varandra. Vi gick i samma klass i 4 år. Så det är väl typ, ja, det är väl bara det egentligen. Så ja, tjena. Nu har jag en fråga här. Hur ska vara avokadon? Alltså, ska vara en mosad? Nej, man vill ha en, eller man kan köra en sån. Du minns när vi körde senast, så körde vi skiva. Ja, men det var väl rätt nöj, så man säger, för man vill ha en platt. Så man kan liksom lägga den i så att det inte börjar bli sappar. Eller vill man typ mosa den och göra något avokadon? Jag tänker typ såhär Linn Ahlborg style med gaffel och trycka, du vet såhär. Som man gör på knäckebröd fast gör på början. Det kan bli nice, för när man köper sådana här stickor som det senast. Ja. Då lät de glider av. Ja, de är ju ashala. Så det vi skulle kunna göra är bara gröta ut de här, lägga dem på tallriken. Sen när de ska lägga på början, då mosar vi dem. Ja. Ja, det blir skitbra. Har vi några mer kus då? Okej, en till fråga här ska vi se här. Hur kan din mamma vara så bra på att tvätta dina skor? Ja, eller hur? Jag lade på story på Snap precis på mina NMD, så jag kan visa dem så ser ut. Eller det kommer en bild här. Bam! Så här såg de ut igår. Och jag har varit i Skåne i 2 veckor och så vidare. De var så jävla skitiga. De var så jävla sketna. Och min morsa har tvättat mina Yeezys och mina andra skor hur många gånger som helst. Hon tycker typ det är kul. Jag börjar tro att hon tycker det är kul, helt ärligt. Så hon tvättade mina NMDs igår. Och så här ser de ut idag. Så här ser de ut idag i alla fall. Jävligt fräscha om du frågar mig. Och jag fick väldigt mycket DMs på Instagram. Där folk skrev bara, men hur tvättade din morsas skor och sådär. Ska vara helt ärlig så, jag vet faktiskt inte. Så nu blir det lite speed up. Det är ett getingbo här. Oh my god, jag ser dem. Ni vet, det fina med Weber är att på typ 7 minuter blir det 275 grader. Så det går ju snabbare att typ så här steka grejer här än på stekpannan. Hade en landman gjort samma jobb tror du? Nej, det finns inte på kartan. Nej, exakt. Han har börjat att det är typ som landman är typ som en kolgrill, alltså det är, förutom att det inte är kol så det smakar inte lika gott. Så att, ja. Då ska vi då daska på de här rackarna. De är saltade och de är pepprade. What? Och så har jag en fråga till dig absolut medan du liksom sänker på början. Och jag fick en kommentar på Instagram då och frågan lät så här. Den här har vi fått väldigt mycket och väldigt mycket blandade svar. Så jag tänker så här, du får liksom så här bestämma hur den egentligen ska besvaras. Frågan lyder så här: är jag större eller mindre i verkligheten till skillnad från videos och bilder? Alltså det är väldigt många som kommer och bara, jävlar, fan mycket större i verkligheten. Och det är du ju typ. Du är ju typ större på riktigt. Du tycker det? Ja, det alltså. Ja. För det är svårt så här, bilder, man kan ju se jävligt stor ut. Men det blir aldrig, man ser inte riktigt så här 3D på riktigt. Så ja, du är nog större i verkligheten, ska jag säga. Tackar för den. Alltså jag, om jag själv får säga så tycker jag typ det också. Ärligt, för ibland kan jag få så här sjuka vinklar. Bara, och jag tänker bara att jag fått en bild på det här. Så tar man fram kameran och ska ta en bild på det så ser man skitliten ut. Ni som gymmar och liksom försöker hitta vinklarna och ta i bilden, ni kan säkert relatera. Men många tycker säkert att man ser större på bilden. Men det där är väl, jag vet inte, det är väldigt svårt att säga. Men en sak kan jag säga, lyssna på det här ljudet. Fan! Ja. Det är bara jag beklagar verktyget. Mina föräldrar har tagit de bra grejerna så att det här får jag arbeta med. Nu väntar vi på att början ska bli klara. Sen så fortsätter vi med lite fler frågor. Ja, sen blir det ost.
Nästa fråga blir när osten ska på, okej? Ja, det blir skitbra. GG för Olle. Alltså kolla, vi har vänt dem här och de har redan fått en fin färg här. Ja, men de var lite, det verkar som att det var lite dåligt kött, för de var lite såhär blöta. Och det är en grej. Dåligt kött, där blir det så här Q&A fun fact. Oftast med kyckling så fyller de kycklingen med vatten för att den ska vara tyngre och att de ska kunna sälja det till ett högre pris. Men det är inte mer kyckling. Och det är därför kan man märka att så här, kycklingen krymper. Och det kan de ju bara göra med kött. Så det kanske står en liten L. Men kolla på det här! Ja, det här är perfekt. Det är helt galet. Det är helt sjukt. Du, jag kom på en grej nu. Vi saltade upp pepparall i andra sidan. Sen när jag och Samuel tog över världen, då kommer vi byta valuta till ost. Oh ja, och kött är guldkrympa liksom. Hur ser osten ut? Alltså den är helt bubblig och fin, bara kolla. Är du beredd? Beredd. Jävla bra, den är... Ja, men de mår bra nu, tror jag. Den mår jävligt bra. Bam, all right, jag vill ha med juice. Du, oj, förlåt. Det är min bebisjuice, tack. Bebisjuice, tack. Fan, jag är lök alltså. Ja, jag med. Men helt ärligt, gick... Vänta, när sätter du på grillen? Minns du? Jag satt på 57. Okej, så på en halvtimme, för att ha satt på grillen, sitter vi här och gjort klart allt det här. Det är nära. Då kör vi! Jag menar alltså, jag är inte superhungrig. Vi har ju, vi har 600 gram kött var. Jävlar den där. Jag tror inte jag kommer palla allt nu. Så jag kör bara ett bröd nu, om ni, ja, som ni ser här. Men om en liten stund kanske jag orkar mer. Så jag sparar det andra till senare. Ja. Så jag tror jag sänker upp 300 gram nu. Yes, jag tror också jag kör på det. Vi måste äta middag någon gång också. Så du blir kanske burgare till middag också. Här. Ja, men varför inte? Men jag kör på med dubbelosten nu faktiskt. Ja. Den, liksom, den ser väldigt lockande ut. Ja. Här har vi den liksom. Ska vi dra en liten fråga här då? Som det vart hus i kommentarsfältet. Oj, som det var till och med. Ja. Vi såg ett litet vev i kommentarsfältet från... Det är 57 som har svarat på den kommentaren. Ja, och det är bara... Allt är under en timme liksom. Så ja. Det är lite så här, tjena, vad händer liksom? Jag kan dra kommentaren här. Jag ser inte vad han heter, för vi ska inte hänga ut någon. Men vad tycker ni om att Merch Sweden lurar folk på pengar genom att sälja till ett mycket högre pris än vad deras kunder kan få i exempelvis Facebookgrupper? Men alltså grejen är att det handlar lite om att de levererar ju en bas där allting du köper är helt 100% äkta. Du behöver aldrig tänka på att någonting kan vara så här fake. Du får alltid bra kundservice. De har ett jättestort lager. Alltså det är jättedyrt att ha ett lager med saker. Kolla på det där. Det är jättedyrt att ha ett lager med saker. Och de måste ju ta lite extra betalt. Men de levererar ju alltid jättebra service. Och sånt kostar ju. De levererar alltid direkt, alltså man får ju grejerna på typ så här 2 dagar. Och det är liksom, det finns ju ett skäl till att, alltså vissa butiker är ju dyrare än andra. Och så är det ju bara. Och nu säljer inte Fred, alltså specifikt Fred och Mikael, de säljer inte så här en klädessort bara. Men de levererar ju liksom alltid genuina grejer. Och det är dyrt att ha ett företag. Och det kan man inte motivera att det blir dyrare. Men alltså, de kan alltid bemöta. Kommer jag och bara, ja men jag vill köpa saker, jag skiter i vad det kostar. Ska bara ta en bild. Du ska ta en bild. Då kan man alltid få vad man vill ha. Och det kostar lite extra med sån service. Och så är det ju bara. Och du kan alltid hitta något billigare. Du kan hitta billigare i en vanlig butik, men du går ändå dit och köper det. De lurar ju verkligen inte folk. Det är inte så att man blir tvingad att köpa av dem. Har du svarat på Fredrik-frågan? Ja, jag har gjort det. All right. Men jag håller med dig på att snacka om. För vi snackade lite om den här frågan off-cam. Men det är så här, liksom, det Fredrik och Mikael gör, det är liksom, det är klart, det kostar. Folk tar betalt för det. Varför ska man göra det? Varför ska de inte tjäna någonting på det? Varför ska de gå minus eller plus minus noll? Jag känner Fredrik privat, det båda vi gör. Och jag vet, han lägger ner sin själ i det där. Liksom all sin liksom fritid och privata tid lägger ner på sitt företag. Och det är klart som fan han måste ju tjäna någonting på det. Och sen vet jag att de gör inga liksom, när de köper någonting och säljer dyrare, det är inga liksom jättestora summor de säljer dyrare för, eller hur? Det är ändå schyssta summor. Ja, och de, alltså det kostar ju att göra allt det där. Och det är, frakt ingår ju alltid. Och liksom de levererar ju bra produkter och alltid säkert. Och liksom köper de någon privatperson måste du lägga ner mödan och tiden att liksom, ja, oh, kan jag få legit check på det här, jag vet inte om det är äkta och sådana grejer. Och det gör de ju alltid löst. Så att det är en pålitlig plattform liksom. Snabb fråga här Samuel. Bada i Ica-ost eller få en valfri Weber-grill? Valfri Weber-grill? Fan vad nice! Ja, en summit! Bada i ost, okej, det är nice. Fattar typ att äta allt det ligger i. Men det blir jävligt kladdigt. Alltså det hade varit en rolig video typ. Men inget så här, det är inget gott eller kul liksom. Eller jo, kul kanske. Okej, nu ska jag ta en tugga här då. Alltså se när jag börjar. Ja, jag får inte ens i någonting. Okej. Okay. Intressant börja. Mycket smaker. Jag känner en dubbelost där i mitten. Jag känner en tomat. Jag känner ett avokado. Jag känner max dressing. En baconskiva slank ner i kagen där. Varför börjar du gymma? Den här frågan har jag svarat på jättemånga gånger. Men om du inte vet svar på den,
Det finns i min transformation video. Så här var det. Varför jag böjde mig? Jag böjde mig för 3,5 år sedan. Jag blev väldigt väldigt smal. Alltså jag var väldigt väldigt smal. Jag var underviktig. Och mina föräldrar bara, men ska inte börja gymma så här då? De sa inte liksom du är underviktig. Eller min morsa sa lite såhär då bara, Samuel vad smal du har blivit, är någonting, har hänt någonting? Jag bara nej det är ingenting. Hon ville att jag skulle föra med min bror och träna på gym, för han tränade lite då på gym. Nu gör han inte det längre, men skitsamma. Jag vägrade, jag tränade ingenting. Och sen sa mamma bara, om jag köper ett gymkort till dig i julklapp, kommer du gymma då? Jag bara nej det kommer inte göra, det är bara onödigt procent, jag behöver inte köpa det. Hon bara är du säker? Hon frågade flera gånger, jag sa bara nej du behöver inte, jag kommer inte gymma, det är bara onödiga pengar för det. Men hon köpte den då, så jag fick det av mina föräldrar i julklapp. Och sen av någon anledning så bara kände jag bara, fan jag vill testa att gymma. Och så började jag testa, och så fastnade jag vid det, helt. Och det är väl typ så det började, sen jag bara tyckte det är roligare och roligare. Så började jag gymma. Ja, och så var det så att alltså, alla vi typ gick i skolan med. Mm. Det var alltid ett gäng som alltid tränar efter skolan. Så det var så här, det är ju typ det man gör. Ja. Och då var det ju typ en 5 pass i veckan spikade. Alltså, alla gymmade. Vår förskola, alla gymmade liksom efter skolan. Friskis och svettig i cykla. Där har man hängt många timmar. Där var det full fart. Ja. Är det avse bättre än typ Fortnite? Det tror jag faktiskt inte. Alltså jag har nördat det ganska mycket nu. Så jag vet, och jag har inte spelat någonting på sistone. Så att Samuel är nog bättre med det faktiskt. Vilket yrke pluggar du till? Jag pluggar till professionell grill. Mästare. Kan du göra en video där du åker runt i Stockholm och testar burgare? Alltså, det hade varit jävligt kul, jag vill göra det. Men jag vet att Anis, typ, har du sett det? Han gör någon liknande typ. Ah. Eller typ såhär, jakten på, vad är det? Jakten på den godaste mat. Jag vet inte vad den heter. Men han testar så massa olika restauranger. Och då han testar massa olika burgare vet jag. Jag vet inte. I så fall skulle vi kunna testa bara burgare. Det hade varit nice. Alltså vi funderade ju på att dra igång lite såhär, vi åker runt och testar massa olika gym. Mm. Men det vart ju inte riktigt något med det. Nej. Men man kan ju dra en liten, alltså. Både och där, testa gym, äta en god burgare efter. Ja. Så rör man sig runt i olika stadsdelar och städer i Stockholm och testar. Ja. Vad tror du att du har gjort och jobbat med om du inte hade hållit på med YouTube? Alltså jag är bara 18 år, jag fyllde 18 precis. Så jag hade inte haft något så här fast heltidsjobb, jag vet inte. Jag hade bara fått tag i någonting jag kunde få liksom. Jag vet inte, det är svårt att säga nu. Jag har inget så här drömjobb typ egentligen. Det jag gör nu tycker jag är skitkul, det är bara det jag vill fortsätta med. Men jag vet inte, jag har faktiskt inte tänkt på det. Men jag har tänkt så flera gånger bara, fan om jag inte hade haft YouTube, vad fan har jag gjort då? Jag kan faktiskt inte svara på det, jag vet inte, det är skitsvårt. Jag har ingen aning verkligen. Hur går det med körkortet? Vi båda är ju lite i det stadiet att vi är typ, det känns som vi kommer typ lika långt. Ja, eller jag har kört riskheten och risk 2, det är inte jag. Jaha, just det. Du började övningsköra innan mig. Mm. Men jag har faktiskt övningskört rätt okej mycket senaste. Nu har jag kört 3 dagar rad. Men sen har jag varit i Skåne och så vidare. Men innan Skåne så körde jag typ så här varannan dag. Och sen när jag väl är ute och kör min farsan, då är det typ minst en timme som vi kör. Ibland 2 timmar. Ja, men jag började typ få känn på det där tror jag. Och sen, jag ska övningsköra lite mer privat. Sen ska jag snart börja skriva in mig på en körskola, ta några körlektioner och göra det. Men jag, målet är att ta körkortet typ i början av hösten eller typ någon gång under hösten. Jag ska inte stressa fram det för mycket. Och du hade väl typ samma planer va? Ja, det är ingen idé att stressa det. Jag har inte kört så mycket precis när jag var borta ett tag. Så jag har inte blivit jättemycket. Men alltså det är ingen idé att stressa det här. För vi har vissa kompisar som var så här stressat in i körkortet. Kört upp 3 gånger, kuggat alla. Hej Jesper. Hej Jesper. Mm. Vi syns om 45 minuter. Hur många kalorier på dag? Det är så jävla svårt, det är helt från dag till dag. Typ så nu när jag var i Skåne, det var det ju inte mycket alls. Alltså verkligen inte mycket. Ibland var det mer. Men jag snittade typ så 2,5 då. Max 2,5. Skit lite. Vad är egentligen Sobaya? Alltså Sobaya. Vänta, jag ska fan dra fram kameran lite. Sobaya, det är så jävla många som undrar vad det är. Folk skriker och vet inte vad det är. Jag tror inte jag har förklarat det. Jag har inte sagt det. Inkluderande va? Nej, ingen vet vad det är. Eller jo, många vet ju vad det är. Men jag har sagt det i mina livestreams för ofta. Så jag ska bara dricka lite juice här, så jag ska förklara. Ni får tycka det här är hur random som helst. Och det är väldigt random. Men så här ligger det till. Tjena. I min skola så hade jag en lärare som slutade nu till sommaren. Skittråkigt. Han var lätt den skönaste läraren jag haft i hela mitt liv. Han heter Jeff. Jeff King. Kan man säga det? Ja, det kan man göra. Mm. Han heter Jeff King och han är så jävla skön. Han kommer från Kenya, där Joppa har varit i skola i faktiskt 1 år. Och det finns lite fler storytimes än det också. Jag hade han i webbutveckling och datateknik. Inte datateknik, webbutveckling och... Ja men du vet så när man kodar och sånt där hade jag han. I 2 ämnen hade jag han. Och han jobbar liksom att bygga hemsidor, jobbar med det. Han var lärare i det. Och han hade själv en egen hemsida. Eller har, tror jag fortfarande, som heter sobaya.se. Och för att göra det lätt är det väl typ... Det är blocket. Fast fanns hans egna version av Blocket. Och han säger att den här sidan är mycket bättre än Blocket och så vidare. Det är lite sobaya.se och vi tyckte bara, sobaya, vad betyder det? Och han säger att det betyder hjärtslag på swahiliska. Man pratar väl swahiliska i Kenya? Ja, jag tror det. Mm. Eller det är säkert en massa olika. Ja, exakt. Så vi kunde inte säga sobaya, jag tyckte det var skit. Roligt ord, vi bara sobaya. Vi tyckte det var skönt och kul att säga liksom, jag och mina polare i skolan. Det här var liksom över ett år sedan liksom någonting. Och sen sa vi det, och sen var det typ att jag under rasten, det här finns på video som jag kommer visa er nu i videon efter det här, jag säger det här. Jag tog tag i en planta i rasten, på rasten, och bara skakade på plantan och bara, kolla en sobaya. Jag bara sa sobaya och sen bara flög krukan ner i golvet och gick sönder. En sobaya. Och jag...
Och det här var inte riggat eller någonting. Det hände, alltså det var sjukt att jag fick det på film. Och så typ alla bara garvade den här videon efteråt. Och sen blev det en grej att så fort vi såg en planta så kastade vi iväg den och skrek så baja. Bara för att jag tappade en planta i golvet medan jag sa så baja, så blev det en grej att när man kastar den så baja ska man skrika så baja. Det är jättekonstigt, det är skitrandom. Det finns ingen logik i det alls, men det bara hände. Och folk tog efter och folk började skrika så baja bara från ingenstans. Fast det är nice ändå. Så baja! Favoritkroppsdel att gymma? Bröst alla dagar, även fast det är den kropp eller muskeln jag har sämst. Och folk på Samuel, träna med bröst, du måste träna upp dina bröst mer. Jag har kört bröst mest av allt på gymmet. Alltså jag har kört bröst så mycket mer än vad jag har kört armar, axlar, rygg, allt. Men mina bröst växer så jävla långsamt. Jag har dåliga gener i mina bröst. Jag varierar mina övningar där och allting, men det är svårt. Det växer det svårt. Väldigt långsamt. Ja, det är tråkigt, men så är det. Jag vet inte. Axlar alla dagar i veckan för mig, bara för golfen. Är ICA-osten asbra till Alpstig bara för att skapa krig? Alltså grejen är att det finns Väddö gårdsmejeri. De gör dunder cheddarost till hamburgare. Men det är så här, det måste man beställa för det går inte att köpa. Och det ligger uppe i Norrköping, tror jag. På Väddö. Det är svårt att få tag i, men det är jävligt gott. Det är ofta så att på bättre hamburgerrestauranger så har de Väddö gårdsmejeriost. Fråga det, de har säkert det. Hur mycket har du gått back på gambling? Okej, jag får ta en fråga nu då. Blir det en 20k calories? Det får vi se i vinter. Ja, vi snackade lite om det innan faktiskt. Ja. Ni kan ju lägga en kommentar eller en like om du vill att det ska bli av. Vad tycker du om clean drinks? Alltså det är... Alltså jag vet inte, okej. Man vill inte trash talka något, men det är alltså... Jag vill inte trash talka någonting. Alla gånger vi har druckit det, jag börjar må illa. Alltså jag ska vara 100% ärlig nu. Jag drack det på UF-mässan. Ja. Och du var med också där, va? Jag, Theo, du, Julle Dacken. Och sen en kille som heter Linus. Och vi alla blev helt konstiga i magen efter vi hade druckit den drickan. Ja, alltså det kände, jag mådde illa och... Nej alltså jag vet inte, den är god. Det är den. Ja, det är typ... Vad är den där tropiska smaken? Den är god. Ja, den är god. Men jag började må illa. Ja, jag mådde riktigt dåligt i magen av den. Alltså skitdåligt verkligen. Jag vet inte om det bara var jag eller så här, om det var något alltså jag har ingen aning. Det var som att typ tugga jättemycket tuggummi. Så magen trodde man skulle få mat, men det hände inget. Typ alltså min mun kändes helt jävla körd. Efter den här drickan typ. Jag vet inte, jag snackar skit om den. Den var god och så, absolut. Men det kanske bara var min mage som är lite känslig. Jag har ingen aning. Men alltså, om ni vill veta själva så kan ni ju testa den. Liksom. Jag ska inte bedöma om en dricka är... Sånt är från person till person. Ja, exakt. Hur lång är du? Jag är 1,83. Beskriv din kärlek till Weber. Fan, det går inte. Skulle du välja en flickvän eller en Weber Master Touch? Mm, den där. Alltså det är som så här. Alltså jag, svaret kommer fram direkt så här. Bam! Alltså herregud. Alltså jag har ju en Weber Master Touch hemma. Alltså en Master Touch. Hur mycket kärlek kan inte den ge mig? Oändligt. Och den kommer alltid stå där. Alltså om det regnar, om det snöar. Den bara kör. Ja, och den kommer jag ju förmodligen inte ha någon så här... gnäll med eller sånt där. Nej. Det har man ju min brud rätt ofta antar jag. Eller det blir väl typ så. Men jag kommer aldrig tjafsa med en Weber. Min Master Touch kommer alltid vara schysst mot mig. Den kommer alltid leverera burgare till högsta kvalitet. Så det är klart som fan jag väljer min Master Touch. Vad fan, herregud. Jag trodde du visste svaret på den. Vem i det svenska YouTube-community skulle vilja möta i en boxningsmatch? Oh, den här. Alltså jag skulle vilja se dig gå hem till hem med Ben. Nej, men om det är någon i svenska community som vill möta mig på en boxningsfight, fixa fram en match, jag kommer dit och tar hem vinsten. Yes, ja. Bara för att Samuel ska hålla käften i framtiden så tänker jag lösa en fight mellan han och någon MMA-djur så att hon får lite stryk. Har du tjej? Nej. Har du då? Nej, jag har inte heller tjej. Nej. Hur går det med tjejerna? Hur går det med brudarna? Och jävlar, det är så här. Ja, det är typ varenda det är varenda frågan som bara är det oskuld och så här. Alltså okay, det här är jag svarar på det här hur många gånger som helst. Okej, okay, om man har brud det kan ju ändra sig, men liksom man kan inte liksom inte vara oskuld och sen bara nej, en månad senare nu är jag oskuld. Det går ju liksom nej, inte. Nej, det försvinner ju liksom. Nej, det har ju hänt liksom. Så vem av er är mest lök? Ja, det är nog du. Det är jag. Fast alla har ju sina stunder. Nej, men alltså, vissa lökar på så här olika... Vissa så här kan löka när man gör vissa så här grejer. Och då lökar inte jag. Nej, man kan ju vara så här svettig. Ja. Alltså så här, ser man svettig ut eller gör något svettigt. Ja, alltså om du är lökig som person eller är så här att man lökar lätt. Ja, det är ju helt olika grejer. Ja, det är det. Man skulle kunna gnida ner och köpa en 4 ostars pizza och 5 munkar. Mm. Och då är man ju svettig. Ja, då är man svettig liksom. Eller så bara svettas man. Är du uppe med någon sampe? Varför ringer flickvän? Har ni tjej? Hur många tjejer jag lägger med? Varför är ni så jävla startklara? Och nu svarar inte jag på någon av de där frågorna. Men jag har ju fan svarat på dem där. Favoritbil. Du får välja var du vill. Okej, den här, alltså det låter ju tjam. Men alltså den här, alltså det har varit drömbilen typ 4-5 år. Men det är Aventadoren alltså. Det är Lamborghini Aventador. Om du fick välja 4 bilar. Mm. Alltså det är så här, du ska fylla i garage med 4 bilar. Vilka är det då? Aventador, eller Aventador S. Jag åkte ju Aventador S i Skåne när jag var där senast.
Det var så jävla nice. Så en Aventador S, Lamborghini, alla dagar i veckan. Bara för att ha två så kanske en Hurricane också. Mercedes CLS AMG. Ja. Du vet vad det var? Ja. Mm, den är jävligt nice. Tänk att det måste liksom funka i alla situationer. Jag vet, det är det jag tänker om man skaffar kids och sådär liksom, och familj. Ja. Ska man dra en RS6 då? Ja, alltså, man är, alltså RS6 DTM. Ja, det är den där monster RS6. Ja, jag tänker, för jag tycker RS7 är för lång alltså. Ja, den, jag tycker det är så här. Ja, eller det blir nog RS6 också. Och du är uppe i 4 va? Ja. Och sen skulle man väl, okej, okay, en ja, sista. Ja, men du fick bara 4 bilar. Ja, var det 4? Ja. Aha, okej. Okay. Så då skippar man ju dubbla land. Ja, okay. Ja, jag hade gått för en Koenigsegg Agera RS. Svensk bil, dunder, typ världens snabbaste fabrikstillverkare. Porsche GT2 RS för att den är bakom. GT2? Ja, okay. Men det, men alltså, det är liksom helt karbonfiber, bakhjulsdriven, typ 800 häst, fucking djur. RS6a, man vill ju typ ha det. Så helt ärligt, ska vi vara helt ärlig nu? Jag har hört att de som har haft så här, vet, 500-600 hästars bil och grejer, de tröttnar inte till slut och bara, de bara, det är så jävla skönt att köra typ en 230 hästars bil. Alltså, typ, fattar du alltså, familj, fattar allt att åka i en snabb RS6a och så fort bara, bam, åka bakåt liksom. Ja, eller... Det kan ju vara nice att ha en bil och liksom bara åka... Ja. Soft med. Jag har en fråga som jag ser här i kommentarsfältet nu. Och jag har fått den överallt. Alltså verkligen överallt. Vi snackade om det innan. Där är sjukt. Jag har fått den överallt. Varför visar jag inte mina föräldrar i någon video, bild, stream? Alltså ingen vet liksom hur mina föräldrar ser ut. Någon säger, jag har aldrig visat dem. Många frågar liksom, bor du din brorsa själv i ditt hus? Har ni inga föräldrar? Har du inga föräldrar? Och så här, det är sjukt. Det måste vara sjukt. Du har ju träffat mina föräldrar hur många gånger som helst. Ja. Så det, för dig är det så här, vad det fan. Det är en självklarhet. Ja, men nej, jag kan tänka att folk tycker det, för man ser inte dem på cam. Nej, exakt. Man ser alla mina föräldrar. Och det, alltså ens föräldrar, alltså dina föräldrar vill inte vara med. Nej, där har vi svaret. Varför inte ha med mina föräldrar? Jag vill jättegärna med dem. Det är ingenting med det. Men de själva vill inte vara med på min på videos och grejer, och jag fattar det också, för det är ju folk som kommer fram liksom så här på stan, inte bara på stan, men liksom så här överallt, mataffärer, gym, och glor och det så här, folk smygfotar och grejer, och jag fattar om de skulle vara med i en video, då skulle väl kanske folk bara, det är Sampes farsa, morsa, du sådär, och de tycker sånt är jobbigt. Ja, de vill inte vara med om sånt egentligen, jag förstår det, och de bara, det är din kanal Samuel, det är du som är dina videos, varför ska vi vara där egentligen, jag förstår ju lite också, men det hade varit kul att vara med dem. At the moment, just nu så vill de inte vara med, de kanske ändrar sig i framtiden, jag vet inte, men de vill inte vara med, det är egentligen det som är svaret, och när har ni svaret? Jag har fått jävla av den frågan, alltså den har dykt upp så mycket, och jag har faktiskt svarat på den flera gånger, men ja, folk hör inte, folk ser inte, så frågar de igen, så ja. Hur länge har vi känt varandra då? Det är typ 6 år nu. Ja, 6 år. Vem vinner boxningsmatchen? Jake Paul matchen var det? Jake Paul och KSI, jag har ingen aning. Alltså jag tror faktiskt Paul bröderna. Jag vill typ att Paul ska vinna. Ja. För KSI och Deddy, de är så jävla kaxiga. Ja. Det är helt galet verkligen. Och där då Cameron, vi syns om en sekund. Hej då. Och där mina vänner, nu var jag hemma och det är faktiskt nästa dag och klockan är 01:22. Så det som hände var att mitt minneskort dog till kameran och jag Alpsig hade ingenting jag kunde låna, så jag bara med fasen av videon hemma. Så det vill säga egentligen bara tack för att kolla på videon. Glöm inte att lämna en like och ställ lite frågor typ i kommentarsfältet, så kanske jag kan svara på dem direkt i kommentaren om det inte är så här en överdrivet lång fråga liksom. Annars så får ni typ så här ställa frågor till nästa Q&A när det är dags, så följ mig på Instagram, för jag lägger alltid upp bilden när det är dags för Q&A, och ja, så får ni liksom ställa massa kommentarsgrejer, och vad snackar jag om? Så får ni ställa liksom massa frågor i kommentarsfältet på den bilden och så bam bam bam. Sampe vet på Instagram, jag sa det i videon också, men jag säger det nu igen. Tjena, hej, vad händer? Så tack så mycket för att du kollade videon, glöm inte att lämna like, så hörs vi och syns i nästa video. Peace, motherfucker!